gruppen var för 15 år sedan heller, eller 10 år sedan. Precis, så det finns ett annat behov också hos barnen. Ja. De kan inte, barn för tid. Nessa då, kommer du ihåg? Har jag fått fönster här nu? Mm, jag såg det. Fint. Ja, titta. Vilken stad var det som hette Christiania? Mm. Nu går det bra att lyfta ut saker därifrån. Vi ska bara... Mycket skänning av flagga här idag. Ja. Ja. Ingen respekt här. Full med barr. De tror att det är flaggdag när det är midsommarafton. De får flagga när de fyller år. Oj, attackhund. Det var ju lite tråkigt faktiskt. Nu har du en bakom träden i skogen också. Nej. Har vi någon blå som är bra? Nej. Funkar bromsarna på den här lallis? Så mamma sitta där. Mm. Lägga skalet där i. Det här är OP. OP. Den har jag provat. Den tror jag det är julast tror jag. Alltså jag måste ändå säga att vi är idyllen av midsommar. Ja. Så här är det. För nu, visst hade ni en sjöblom?
Vi har en sjöblom. Mm. Och sen så beställer jag en av varje öl som kom upp med fläder i liksom, there you go. Innehållsförteckningen. Tack, Ale. Hela går, sjung hoppar alla lalla lej. Hela går, sjung hoppar alla lej. Hela går. Sjung hoppar alla lej. Hej! Vad äckligt det var. Fucking hell. Välkommen till det. Jag skulle göra en film om den där bor på en öde ö. Robinson Light. Så var det på vi har delikata bollar. En sån här tallrik var för 8-10.